ansvarar för landslagets material. Ja. Skor, byxor, strumpor och sånt. Ja, och du har jobbat med Henrik Larsson. Ja. Ja, han hade alltid tröja, byxor och skor på sig när han spelade. Minns du något mer än det av Henrik? Ja, han hade lite hyss för sig. Lite grejer. Det har ju man har det som idrottsman innan tävlingar och matcher och sånt. Som exempelvis att man alltid sätter på sig vänsterstrumpa först. Jaha, så Henrik höll på med såna grejer med strumpor och... Nej, han var mer extrem än så. Han är otroligt rädd för att... Han blir så otroligt skraj för att han ska ha glömt spisen på. Eller sladden till strykjärnet sitter i när han går hemifrån. Att han har glömt att dra ut det? Så han tar med sig de sakerna när han åker hemifrån. Tycker inte du att dina tvångstankar är lite extrema då, Henrik? Nej, det tycker jag inte. Jag tar en blick på. Harry, is everything unplugged? Everything is unplugged. Yeah? Yeah. Sure. But... Absolutely. Yeah, everything, that's good. That's good. There you go. Men du tycker inte att det här är lite väl extremt? Nej, det tycker jag. Jag har bara med mig en spis och ett strykjärn. Så att, jag tycker inte det är extremt alls, nej. Han hänger på oss nu? Ja, ja. Han ska med. Han kommer att följa med hela tiden. Ja. Vad gör Harry? Vem är det? Ja, Harry är en gammal materialare från Celtic-tiden som hänger med och har hängt med hela tiden. Det är mer en säkerhetsåtgärd. Ska han vara med på planen nu eller? Nej, han ska upp på läktaren. Sektion C. Rad 21, men inte rad 22. Okej. Okay. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. Vad var det där för turgrej? Nej, det var ingen turgrej. Det var bara någonting jag kände för att göra. Kan man dricka kaffe innan match alltså? Jag brukar dricka en träff. Jaha, det är ingen... Tjena. Tjena, tjena. Jag är här nu. Så att jag... Hej. Var ska du hen? Nej, men jag ställer mig utanför här. Som vanligt. Ja, men gå inte för långt bort, för du vet om hur du går när du inte är på plats. Stå inte där du ska stå. Nej, men jag är alltid utanför. Nej, inte alltid. Nästan alltid. Jo. Ja, men du kommer ihåg tyskarna. Då är jag utanför rummet. Jag stod precis utanför dörren. Du var uppe på läktaren och tryckte en knack på oss. Jag ser dig själv. Var inte för långt bort, du. Nej, jag är utanför. Stanna där och inte längre så blir det kanin. Jag står här. Kanin. Varför hänger ni utanför omklädningsrummet? Vad är det för, är det någon turgrej alltså? Ja, det kan man väl säga. Vi har kommit överens om det. Att han ska stå där. Han står alltid där. Och när han står där så går det bra också. I 90 minuter? I 90 minuter. Jag tror han har gått nu. Ska du kolla honom? Ska du kolla? Jag tror han har gått. Nej, jag är övertygad om att han inte har gått. Ja, kolla. Det har inte hänt en gång. Eller har hänt en kolla, gång. Han kanske har smitit. Nej. Titta. Stå. Det är som vanligt. Jag står alltid. Men varför Orup i korridoren? Nej, det var 94. Det gick bra under VM där. Lyssnade mycket på Orup. Ja, hade flöjt att han kände att ställa upp på detta. Jag har missat en match. Uh-huh. Då fick de till en Ekad istället. Och det gick inte alls. Funkar inget bra? Nej, han var urusel Henke då. Han gjorde självmål och gnällde på domaren. Och liksom. Uh-huh. Då kände man ju också i och för sig att man behövdes. Liksom. Men nu kanske han har gått. Nej. Nu har du ju precis kollat. Ja, om jag var han skulle jag ju smita nu. Precis, ja, men det var han inte. Om jag var det, om han, jag, han har han inte gjort ja, men om jag var han skulle jag ju smita precis när jag har kollat. Det har han inte gjort. Där står han. Det många inte vet, det är att vidskepligheten i hjärnan sitter i en liten del av hjärnan, en liten ask kan man säga. En liten ask? Ja. Vad är den gjord av då? Ja, vad är det? Den är gjord också av polyeten eller någon plast, en sån skit. Så sitter i hjärnan. Nej, men vad mer? Du skämt. Vadå en ask? Ja, där ser du här. Där inne döljer sig vidskepligheten. Man ser skiten där när man röntgar. Men vad, och Henrik Larsson har alltså också en sån ask eller?
Ja, Henrik Larsson har en ovanligt stor sån ask. Men är det här vetenskapligt belagt? Har du bevis för det här? Vetenskapliga bevis? Det har jag inte. Det är alltså en teori som jag driver parallellt med vetenskapen. Den här askteorin? Askteorin, ja. Men du ser en koppling alltså mellan att du lyssnar på musiken och att han står här ute? Ja, det är ja. Ja, då är det dags för ålen då. Men alltså, då var du med i Skottland och... Ja, det var jag har varit med i Skottland, alltså det var ju 7 år. Det var inte roligt alltså, för det var ju regnigt och jävligt. Och... Nej, det är ålgrejen. Vad händer nu? Ålgrejen? Ja. 17 minuter innan match. Där är den. Oj, oj. Men jag måste fråga, varför gör du det här? Jag tycker ju Henke är ju kanske en av de bästa. Liksom, och sen är vi är vänner också, så man ställer ju upp. Men du får inget betalt alltså? Ja, du menar så? Jo, det får jag. Ja, hur mycket då? Jag får 4,2 miljoner om året på det här jobbet. Simma runt bland Larssons ben! Mål, mål, jag ska göra mål, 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 många mål. Simma runt bland Larssons ben. Mål, mål, jag ska göra mål. Men har du märkt av det här? Ja, visst har jag. Det, Henrik, ska man kanske säga lite... Speciell, eller? Nej, sinnessjuk skulle jag vilja säga. Jaha, på vilket sätt då, menar du? Vad... Ja, till exempel, vi kan inte fira jul tillsammans jämna år. Inte? Nej. Varför inte då? Ja, det får du fråga honom faktiskt. Jag vet faktiskt inte det. Simma runt bland Larssons ben. Ål, ål, jag ska göra mål, mål, mål. Är ni mycket vidskepliga i familjen? Kör du också den här ålrutinen? Nej, absolut inte. Nej, det gör jag inte. Jag har en helleflundra som jag gnider mot smalbenet. Stora ål, många mål, ål, mål. Du känner att det är viktigt för resultatet det här alltså? Att de här grejerna är viktigt att du ska kunna spela bra? Simma och fiska eller? Det är väl klart att det är hur viktigt som helst. Utan det hade det förmodligen inte gått så bra som det har gjort. Menar du, du hade inte varit en bra fotbollsspelare om du inte hade gjort de här... Övertygad om att jag inte hade varit det. Nu är matchen klar. Ja, så jag går ut och... Utanför, vet du var du ska stå? Henrik Larsson känner du fotbollsspelaren? Ja, fan, vi skitar inte. En av mina absolut bästa vänner. Det här med att vara lite vidskeplig inför matcher, så vad säger du om det? Jag tror de flesta har lite hyss för sig. Ja. Det kan ju för sig variera. Hade du också det eller? Ja, i mitt fall så var det ju så att jag måste ta på mig röd eller blå trikå. Men alltså det är ju en regel från internationella brottningsförbundet, va? Man måste ju ha röd eller blå trikå på sig när man brottar. Det är ju reglerna så att säga, va? Du måste och måste. Alltså du har antingen röd eller blå på dig. Ja just det, men det är ju reglerna är ju såna. Det är väl ingen tvångstanke. Utan det är reglerna som är sådana. Är det så? Jag hade ingen aning om. Henrik Larsson, vad har du att säga om honom? Ja, vi har följt honom under många månader. Inom Sepo och han är lite vidskeplig av sig. Och han är han vidskeplig? Det kan du bekräfta från Sepos håll. Alltså. Ja, det har vi. Det kan jag garantera. Men jag får fråga, varför ägnar Sepo massa tid åt det här? Det känns jättekonstigt. Tycker du att Henrik Larsson är en säkerhetsrisk? Alla kan vara en säkerhetsrisk. Och man måste vara uppe ett minded för att komma och fånga upp de fula fiskarna. Det finns även fina fiskar som är ute och simmar. Vad då, även en skolklass kan vara säkerhetsrisk eller vadå? Ja, man får se så alla människor som är säkerhetsrisk. Ja, är hemma och tvättar nu eller? Nej, tvättar gör jag inte det. Ja, men du har ju spelat matchen där kläderna. Då måste du vara jätteäckliga. Ja, tvättar du aldrig kläderna? Vad spelar det för roll nu? Sluta nu, det räcker. Jag tvättar inte, det räcker, eller? Jo, men jag är bara nyfiken om... Jag är bara... Hur är det med skägget förresten, tänkte jag fråga om. Är det... Har du sparat skägget för... Men vad håller du på med? Du har bara tjatat och tjatat hela jävla tiden, alltså. Nu börjar bli riktigt trött. Jo, men jag Harry, kan väl... Harry, is everything unplugged? Everything is unplugged? Come on, let's go. Får jag bara en sista fråga? Nycklar? Kan du lägga nycklar på... Men det är jävla vad du tjatar! Sluta nu då! Ja.